Jag ska modellera ett huvud och det kommer se ut ungefär så här med loopar runt, edge loops runt ögonen, loopar runt munnen, näsa, öron och kombina med kroppen. Så vi öppnar den sist använda scenen från modelleringen av kroppen. Sparar den som en ny scen på en gång, i mitt fall nummer 8. Jag markerar min kropp och går på Mesh Display och väljer Harden Edge, så kan jag se den i mer facettform. Då kommer det bli lättare att se om man behöver justera någonting. Huvudet ska göras till grunden av en kub. Den här kuben hamnar längst ner vid Origo, så Move Tool flyttar upp den där. R för Scale Tool skalar upp lite grann. Ställer mig här. Lägger på mitt modelleringsmaterial, så jag högerklickar, väljer Existing Material, Modeling Material, så jag ser bra. Jag ska på en gång göra en Smooth på den här, så jag går på Mesh, Smooth. R för Scale Tool, scalar proportionerligt så att den täcker i sidled. Och så Move Tool flyttar upp den lite grann, R och skalar i höjdled tills den stämmer ungefär där. Nu ska vi titta härifrån. Så vi tar högerklickar, väljer Edge, dubbelklickar på den, tar Move Tool. Flytta ner den här så att den är precis vid näsroten. Jag kan ta den ytterligare lite ner. Så vid näsroten ska den vara. Lägger till en edge loop här uppe. Så då tar mitt loop tool, dubbelklickar på den. Tar multiple men en. Och så sätter jag en i mitten där. Tar du resetta den där. Så med mitt Move Tool, alltså W, så väljer jag Vertex, tar de där två. Och nu gäller det att jag har Symmetry på i X-led. Och så flyttar jag upp så. De här ja, stämmer väl ungefär. Det behöver inte vara så exakt, men ungefärligen här. Härifrån däremot så behöver vi justera lite grann. Huvudformen, den kanske så, så, ner med det som blir hakan, in lite grann med ansiktet och pannan lite, så. Jag gör en till smooth på den där, mesh smooth. Då kommer jag behöva scala den lite till, så R för Scale Tool, skalar den lite i sidled, pyttelite i höjdled här, försiktigt, så. Och från Side View här så behöver jag justera, och då skulle jag kunna välja Vertex, som jag tar de där två till exempel, så tar jag bokstaven B för Soft Select. Håller in B för att toggla här och dra med vänster musknapp tills jag når den. Kanske så där. Och så W så följer den med lite lagom. Jag ska inte följa med för mycket men heller inte för lite. Tills jag har en form som drar ihop där. Och lite så. Det där tror jag på. Så, då har vi grundformen. Vi tar och skapar ett öga för att ha något att mäta mot där. Så Create Polygon Primitives, en sfär. Hamnar också i Origo, drar upp den där. R för Scale Tool, skalar upp den. E för Rotation. Drar ner den så att jag har den här ögat som petar framåt, eller pekar framåt, går i min channel box,
och väljer i x-ledare att den ska ha roterat 90 grader så att den är symmetrisk där. Går till front view, placerar den framför ögat, tar R för scale tool, skalar den proportionerligt, W, och så försöker jag passa in den här. Så kan vi kolla här. Ja, men typ där. Det blir bra. Från side view, W, flytta fram den så att den matchar ögongloben. Typ så där. Jag lägger mitt öga i ett separat lager så att jag inte kommer åt ögat. Så med det selektat klickar jag på den här högra knappen i min channel box. Dubbelklickar på lagret, namnar det layer temp. Jag kan använda det där, lägga andra grejer i. Klickar två gånger i tomma rutan så att det blir R för reference, så jag inte kan välja den. Tar tag här, tar bort B för soft select, drar den lite inåt, kanske den här, pyttelite också, så att det blir hyfsat lika här för ögats hål och att det också blir lite av en ögonhåla liksom. Så, och så behöver jag bygga den här loopen runt. Då går jag till mitt modeling toolkit, väljer multicut. Jag kan ställa mig i front view. Och så klickar jag här, lägger mig hyfsat nära ögat. Och där. Och där. Och där. Och sen drar ihop tills det står close. Släpper. Och så klickar jag enter och så fortsatt så ska jag göra span här över och upp hit. Så om jag klickar på den här och drar och inte släpper och så håller jag in shift samtidigt, då får jag upp att den steppar. Och så släpper jag och så går jag hit och så sätter jag en typ där. Klickar Y, bokstaven Y för same tool again. Var här, håller in shift, sätter den där, Y, och så shift, 50%, går dit, Y igen, och så håller jag in shift, och dit. Så här kommer ut i hörnet, trycker enter. Så, W för move tool. Och det är svårt att hitta de här vertexpunkterna bakom, så då får jag gå 4 i wireframe mode. Så tar jag den här, här siffran 5 med den där selektad. Så, 4, tar tag i den där, siffran 5. Går ut så, 4 wireframe, tar den, siffran 5 och så den sista här, 4, siffran 5, så jag ser så. Och sen behöver jag justera det här lite grann härifrån. Och då behöver jag nog byta igen till min Lambert material så jag ser bra. Och så försöker jag sätta de här så hyfsat nära som det går. Och ändå behålla någon form på det hela. Kanske lite inåt. Lite inåt. Ja, det ser rimligt bra ut det där. Så. Nästa steg är att vi börjar göra en näsa, sen kommer vi återkomma till ögonen. Så jag går till mitt multicut tool, klickar här och sen en liten bit ner på det viset, enter, och så tar jag tag här så att den attachar vid den där, och så går jag uppåt så, så och så.
Så, tar enter. Mitt select tool, väljer face, och så väljer jag de här som kommer bli en näsa, gör en extrude, klickar på den blå pilen ut en bit, så, och i mitt modeling toolkit går jag på target weld, ser till att target är aktiverad. Om inte vertex dyker upp så högerklickar jag, väljer vertex och så gör jag på det där viset. Går till mitt move tool. Formar näsan lite grann. Så. Och så. Den är ju ganska platt här. Så vi går i wireframe mode. Så den där är ju den punkten. Den är också ganska långt in där. Den här. Nu ser vi, tar den bara först. Ihop lite så att den får en rundning. Och sen även inåt. Och sen den här ska ju också. Så. Och så har vi de här. Nu kanske vi borde ha. Jag tror ni ser förresten utan att jag har. Där. De där två. Ner. Tittar vi här. De vill vi runda och dra in lite och så får den här vara liksom själva spetsen. Typ så där. Och nu ska vi göra en till loop runt ögat. Så då tar jag mitt multicut. Klickar så och går där, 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 där och där. Och så tar vi enter. Då har vi ju fått en triangel här. Så den där vill vi ta bort. Så här klickar vi så och så går vi upp där och hit. Typ i mitten på den där och så upp där och så kommer den här fortsätta löpa sen. Och den där edgen vill vi ta bort, så jag går till mitt select tool, högerklickar, väljer edge, markerar den där, går på edit mesh, delete edge vertex. Så ska vi kunna ta flytta den här lite grann. Så. Vi justerar det här pyttelite så att den blir lite mer formad runt. Så. Och det som sticker ut här nu då får man justera lite grann så att vi får någon typ av ögonhåla. Så. De här fyra facen, de tar vi bort, delitar. Markerar edge, dubbelklickar på den här loopen och gör en, ja förresten, vi ska, innan dess så ska vi justera lite här i vertex mode så att den kommer hyfsat nära ögat. Där. Kanske att den där ska in lite. Så hyfsat jämnt. Och att det inte blir för stora glipor där. Så. Så. Nu
Högerklicka, välja Edge, markera den här ringen runt, gör en Extrude och flytta in den där en liten bit. Så. Så kan vi testa, trycka R3 för Smooth Preview, gå på 1 igen, gå på Mesh Display, Harden Edge, så ser vi det lite lättare här. Vi ska påbörja munnen. Då tar vi vårt Multicut Tool, tar en linje från näsan och ner. Håller in Shift så jag får 50%. Fortsätter ner här och dit. Sen kommer de här småningom ansluta runt hela här då. Så, och sen ska vi göra en loop för munnen. Så börjar vi göra en här. Och håller jag in, innan jag släpper här så håller jag in Shift och så väljer jag, säg 70%. Och så försöker jag hålla någon jämn storlek. Så, Y för same tool igen. Dra ner dit. Där och sen så. Enter. Så har jag en första munloop. Där. Sen ser vi att här bildas det ju då en femhörning. Den har ju fem sidor. Så då kan jag ta härifrån och så går jag hit ner och dit ner, här och där. Enter. Så. Då skulle vi behöva runda till lite grann här. Sen ska det småningom in en liten mun här då. Men just nu så är den ju väldigt, tar jag Move Tool, den är väldigt kantig. Så jag tar Vertex Mode. Så tar vi den där. Rundar till lite. De här fyra flyttar ihop lite. Så att det blir en någon typ av rundning. Och även från hakans del här då så behöver vi nog ta ut dem där. Här lite ihop. Typ så. Kanske de här mungiporna är lite väl. Så. Sen ska vi göra själva munnen. Då tar vi våran Modeling Toolkit Multicut igen. Ställer oss här, klickar och drar, håller in Shift och väljer 80. För den här, den ska ju ha en väldigt liten mun. Typ där, 80, 20 blir åt det här hållet, 20, enter och så drar så den når den där och så 80 och här, det kan vara ungefär så där. Q för Select Tool, högerklickar, väljer Face. Så ska jag ta bort de här facen. Tar jag delete-knappen. Så. Återigen behöver vi justera lite grann. Den här till exempel. Höjer ut lite. Hela den här delen. Runt munnen sticker ut väldigt, kanske så. Ja, funkar ungefär i alla fall.
näsan ser ju väldigt spetsig ut. Kanske jag ska göra något sånt. Så vi vill göra någon typ av läppar till det här också. Nu behöver jag påbörja en munhåla här. Så jag väljer Edge, dubbelklicka på den här loopen. Gör en extrude. Drar inte i den där pilen, utan jag väljer att klicka W för Move Tool utan att avmarkera den där. För då kommer den åka liksom rakt in där. Så. Vi ser den här inifrån. En liten bit in. Jag ska sätta en till loop här. Så jag tar mitt Edge Loop Tool, dubbelklickar, tar Reset och så klickar jag här liten bit ifrån. Så. W för Move Tool, och då skulle jag kunna ta tag i de här och flytta upp lite grann. Så. Kanske till och med ta ner dem där lite grann. Så, och så tar vi vertex. Flyttar upp lite grann. Flyttar ihop de här. Här blir det likadant då. Ner för att öppna upp. Ihop lite för att bygga någon liksom läppkänsla här. Ihop med den. Och kanske ihop lite, eftersom munnen är ju mer eller mindre stängd. Så. Och ihop där. Kanske den här. Vi får se om vi avmarkerar. Och se till att vi är på Harden Edge. Vi ser det där. Så, siffran 3. Ja, men det är rimligt bra. Siffran 1 igen. Vi ska fortsätta att göra lite av en munhåla här så att det finns någonting kvar här inne. Så jag högerklickar, väljer Edge, dubbelklickar på den där, gör en extrude. Igen så väljer jag att ta W för Move Tool. Och så flyttar jag in den där en bit. Vi ser så att vi är här inne. Där. Tar R för Scale Tool. Och så skalar jag den här längs Z. Så att den blir platt. Där. Jag kan göra den pyttelite längre in kanske. Det är inte så viktigt här, men. Så. Och så sen ska jag sätta ett par edge loops här över så vi kan göra någon liten form ifall man nu skulle göra så att munnen kan öppna sig. Så och så. Så kan vi ta W och vertex. Och så tar vi de där två, hissar upp lite grann. De två hissar upp lite mindre. Vi får se om vi kommer åt här. De två. En liten välvning där. Så. Och sen ska vi bygga igen här. Då väljer vi Edge. Så tar vi den dit. Och så går vi på Edit Mesh. Och så väljer vi Bridge. Så tar vi den och den och tar bokstaven G för same command. Och sen för att kunna bygga ihop det här så måste vi ha en edge loop i mitten där. Så då tar jag mitt loop tool, dubbelklickar, tar multiple, en och så sätter jag en linje här. Reset. Och så tar vi
går till target weld, högerklickar, väljer vertex och den till dit. Så har vi byggt igen. Så har vi en liten munhåla där inne. Dags att spara. File, save CNS, nummer 9. Också dags att ta bort historiken, kan vi se. Edit, delete by type history. Då har vi två saker kvar, eller tre. Vi har halsen, vi har loopen runt här i ovankant, vi har öron. Så vi går modeling toolkit, multicut. Så tar jag och fäster där och så shift så jag får 50%. Den hamnar hyfsat i mitten. Så vandrar jag hela vägen runt här tills jag kommer ner och möter den där. Trycker jag enter. Så. Och man skulle kunna också justera lite här då, så att den inte blir för platt. Lite så. Vi skulle också kunna ta de här, flytta lite isär på de ställen där det då kommer synas här. Sen ska det ju vara ett hår i vägen, så vi kommer inte se det som är på toppen här. Så, och kanske här nere. Den där kanske ska vara så. Sådär. Då ska vi göra öron. Och ögonbryn ska också vara så. Eller åtminstone ska det göras öron. Så, högerklicka, väljer face. Jag väljer den och den. Som är de närmaste öronen. Gör en extrude, skalar ihop lite grann och drar ut så, och så tittar jag härifrån siffran 4, ja, lite förbi så. Jag sätter en loop, ja, vi kan förresten skala, jag tycker siffran R. Eller vi tar vertex mode istället så vi kan styra det där. Vi ska flytta de här lite grann så de blir lite smalare. Så, och lite ut. Och även de här tre tar vi och flyttar ihop lite. Typ så. Så. Vi sätter en loop här över, dubbelklickar, multiple, en, så den hamnar i mitten, så. Move tool, högerklickar, väljer face, väljer de här, 4. Eller vi ska försöka, vi ska först forma örat lite grann. Så, där, där. Så, den här pyttelite upp och där, så. Kollar vi på det. Behöver de här igen flyttas ihop lite då, så den inte är för, inte var för tjockt öra. Så, och så, och så. Den där ihop lite. Den sista. Så. Nu. Högerklickar, väljer face. Väljer de där. Gör en extrude. Ta skalsymbolen där. Skalar ihop lite grann. Och så justerar vi de här också. Så jag väljer
vertex, flyttar så att det blir lite mer space här. Den där, den så, kanske till och med den, något sånt. Väljer face och så gör jag en till extrude och den trycker jag inåt lite grann. Så. Och så kan jag kolla på det där i smooth view. Kanske att de här hamnade för nära, jag vet inte. Siffran 3, ja men det där duger. Så. Siffran 1 igen, sparar, save scene. Då ska jag fixa halsen här då. Och tittar vi på den här så har den alltså två stycken i den där ledden och sen så är det fyra där. Så då ska det stämma här genom att markera de där och de. Så, de där borde kunna stämma. Så jag väljer dem, gör en extrude. Tar W för Move Tool. Flyttar, eller vi tar... ja, pyttelite ner då. Och så R för Scale Tool. Skalar ihop lite grann. Så. Gör en till extrude. Då tar jag W igen. Flyttar ner. Och så tar jag R för Scale Tool. Och skalar ihop det där helt så den blir platt. Så den går bra att möta där. Så. Väljer Vertex. Så tar jag den, den, den och den. Och så skalar vi. Vi ser bra. I Z-led ihop. Och så så. Och så tar vi den och den. Och då skalar vi lite i Z och så tar vi W för Move Tool, flyttar ihop R, skalar ihop, ska vi se, nu vart det svårt att se här, där. Det är de där två som måste ha mer skalning in. Så där. Typ så. Det har varit lite för mycket. Och sen så har vi ju hela den här högen. Vi tar och väljer dubbelklickar, håller in shift, dubbelklickar. Shift, dubbelklickar och så väljer vi scale åt det där hållet. Det har varit lite mäckigt här måste jag säga. Tar vi den där, W, flyttar in. Ungefär så. Det kommer funka rätt bra när vi connectar här. Högerklickar och så deletar jag de här facen. Så vi kommer behöva justera lite grann. Så går till Object Mode. Ta bort historiken på den där. Delete by Type History. Och innan jag kombinar här så tar jag och sparar om. Så Save Scene As. Och det är nummer 10.
Så markerar jag huvudet och så markerar jag kroppen och så går jag på Mesh Combine. Och tittar jag då i min outliner så är det numera en och samma här. Så då skulle vi kunna connecta de här. Så då går jag till min target weld och så tar jag och knyter den dit. Jag kanske ska till och med göra, jo precis, den dit, den dit, den dit, den dit, den där dit och så. Så. Och så kan vi ju kolla då, hur blir det där om jag tar siffran 3. Kollar vi härifrån. Han har varit lite krallig där halsen, så vi skulle kunna ta siffran 1 och så justerar vi den här lite grann. Så jag väljer vertex, flyttar ihop, gör den helt enkelt lite tunnare, så halsen. Så ihop, in och lite ner så det blir hyfsat jämnt. Den där in, så jag når någon jämn känsla här. Ner, in, sen har vi den, ner och in sådär. Och den sista. Så. Återigen, Mesh Display, Harden Edge. Man skulle ju kunna tänka sig att flytta ner den här loopen lite längre ner, men nu bryr jag mig inte om det. Så. Då har vi gjort alla delar, förutom ett till öga kanske då. Det är det sista vi gör. Så jag låser upp det här layer temp, markerar mitt öga, tar Ctrl D och så flyttar vi den hit, ställer oss ifrån front view så vi ser bra, placerar den på rätt ställe, så. Sparar som en ny scen, nummer 11.